Hej, nu ska vi titta på det som heter perfekt particip eller bara particip. Det här är alltså en träning av adjektiv och perfekt particip. Och det är så att perfekt particip, det är väldigt likt adjektiv. Det fungerar på precis samma sätt som adjektiv. Längst ner på det här pappret som du har fått så finns det flera andra filmer. Inte bara denna filmen utan flera andra filmer som du kan titta på. Där finns QR-koder här nere. Det är bra att lyssna på andra lärare också. Så förstår man på ännu bättre sätt. Då ska vi se. Här står. En grupp ord fungerar som adjektiv och böjs om det är en ord, ett ord eller plural. Precis som de vanliga adjektiven. En god kaka, ett gott bröd, många goda bullar. Så man böjer på samma vis efter en eller ett eller många. Men man böjer inte likadant. Så det är lite annorlunda. Nu ska vi se. De här orden kommer från verb. Från verbformen supinum. Alltså har tvättat. Tvättat. Det här tempuset, den här tidsformen, den heter perfekt. Och det är därför man säger perfekt particip. För det kommer från den supinumformen. Och har tvättat tillsammans heter alltså perfekt. Och det här tvättat, har tvättat, titta. Den formen, tvättat, blir ett adjektiv för ett ord. Alltså ett tvättat golv. Och sen ändrar man. En tvättad tröja. Då ändrade man till ett D. Och många tvättade tröjor. Tvättade. Det här är alltså inte preteritum. Utan detta är adjektivet som visar att tröjorna är rena nu. De är tvättade. Så i plural blir det här DE. Det blir ju A alltid annars. Många stora tröjor, många fina tröjor. Men när det blir perfekt, när det blir particip, då är det många tvättade tröjor. Här nere kommer här många, oj, så där här, många olika som vi ska titta på sen. Här nere ser ni hur man böjer till particip från de olika verbgrupperna. Tänk på att dina öron kan hjälpa dig mycket. Du kanske inte behöver komma ihåg alla verbgrupper. Du kan lyssna och känna igen det rätta. Du kan tänka att det är adjektiv som böjs på ett annat sätt. Inte det vanliga sättet utan på ett annat sätt. Men lyssna mycket. Så nu ska vi titta här. Då tittar vi först på de vanliga adjektiven. De vanliga adjektiven, då säger man ju på en ord. En stor bil. Eller kan man säga bilen är stor. Stor. Om det är ett ord. Ett stort hus. Eller huset är stort. Och då är det ju alltid efter är. Och då kan du ju också efter var och har varit. Och efter verbet bli, blir, blev, har blivit. Efter de verben är det alltid ett adjektiv som kommer. Så att ni kommer ihåg det. Och så har vi plural. Många stora affärer. Och affärerna är stora. Då är det A. Så T och A. Och sen har vi den bestämda formen. Det var väldigt vad det hoppar här. Den bestämda formen. När man säger den bilen, då i det här
adjektivet, då får det alltid samma som plural. Samma som plural. Den stora bilen. Det stora huset. De stora affärerna. Bestämd form. Alltid samma som plural på adjektivet. Fortsätter det vara sen också. Men nu ska vi titta på, då kommer de här olika verbgrupperna. Och som sagt, du behöver inte tänka verbgrupperna. Du kan också bara tänka, ja, så här låter det när man böjer adjektivet. Så då har vi verbgrupp 1. Det är de som har ett A i alla olika former. Tvättat, tvättade, har tvättat. Och imperativet tvätta. Tvätta dig nu. Det är verbgrupp 1. Då tittar vi på den. Då heter alltså supinum har tvättat. Och då sa vi att på ett-orden, då är det exakt samma. Titta, ett tvättat golv. Golvet är tvättat. Om vi tar en-orden, en tvättad bil. Bilen är tvättad. Och så har vi plural, många tvättade bilar. Bilarna är tvättade. Det är alltså inte ett verb. Så har vi den bestämda formen här. Det är inte verb. Inte preteritum verb, utan det här är alltså particip. Det är alltså som ett adjektiv. Den tvättade bilen. Det tvättade lakanet. De tvättade kläderna. Och om jag sätter de här i en mening så kanske det blir: många tvättade bilar står i garaget. Det där är ju redan en hel mening. Men då blir allt det här, då blir det subjektet. Om vi tar subjekt här, den tvättade bilen är mycket fin nu, till exempel. Det tvättade lakanet hänger ute i trädgården och torkar. De tvättade kläderna är våta nu också. Jag vill inte ta på mig de tvättade kläderna. Olika, så ni känner att det där kommer ett verb sen också. Verbgrupp 2 och verbgrupp 2a och 2b. Alltså, ni behöver inte ha koll. Det var väldigt vad det hoppar. Så. Ni behöver inte ha koll på om det är verbgrupp 2 eller verbgrupp 1. Så här är det. Supinum. Jag har spilt ut. Nu satte jag faktiskt ett partikelverb här. Spilt ut. Det här lilla partikeln, vi ska prata om det senare. Men det här är ett partikelverb. Och då kan man göra så att partikeln, den sätter man framför. Och då kan det bli andra ord. Då kan det bli de här adjektiven, alltså particip, där man har satt lilla ut framför. Det finns jättemånga ord som blir så. Har spilt ut. Jag har spilt ut mjölk, kanske. Utspild. Då har vi det istället. Utspild mjölk. Mjölken är utspild. Och så kommer ett-orden. Då är det ju samma som har spilt. Utspilt vatten. Vattnet är utspilt. Och många utspilda muggar med vatten. Muggarna är utspilda. Allt vattnet ligger på golvet. Och i bestämd form, den utspilda mjölken, det utspilda vattnet, de utspilda muggarna. Och då ser man, det är här att i verbgrupp 2a, då är det liksom DA istället. Och här i verbgrupp 2b
Då tittar vi här på slutet så ser vi att det är TA istället. Men öronen får hjälpa er med det. Det är svårt att veta. Så har vi har läst. Har läst. Det är alltså läst som vi ska använda. Och här blir det faktiskt samma på en orden. Man kan inte byta till ett D. Man kan inte, det går inte att säga. Så man får ha ett T. En läst bok. Boken är läst. Ett läst sms. SMSet är läst. Många lästa mejl. Mejlen är lästa. Och den lästa boken, det lästa mejlet, de lästa mejlen. Det var plural det sista där. Och här är det alltså hela tiden när det är bestämd form. Så är det alltså samma som det är på plural. Där var DA i plural. Då blir det DA i den bestämda formen. Men låt öronen, träna öronen mycket på detta också. Nu kommer verbgrupp 3. Jag har sytt en sak hemma. Sytt hemma. Och då kan man ta hemma och så sätter man det före. Så heter det en hemmasydd duk. Ni ser det blir ofta det. Utom där då. När det är en ord. Och här ska vi sen se att det blir en. Så det och en. Det hör hemma på en orden. En hemmasydd duk. Duken är hemmasydd. Jag har inte köpt den. Och sen kommer ett orden. Och då har vi samma sytt. Ett hemmasytt täcke. Täcket är hemmasytt. Och sen har vi plural. Hemmasydda kläder. Kläderna är hemmasydda. Jag har inte köpt dem. Och då är det samma när du säger bestämd form sen. Samma som plural. Det hemmasydda täcket. Den hemmasydda duken. Oj, det ska sitta ihop där. Det är ett ord. Sådär. De hemmasydda kläderna. Och det är ju verbgrupp 3. Då är det ju ofta dubbel D och dubbel T. Och så. Det finns inte så många av verbgrupp 3. Nu kommer verbgrupp 4. De är lite svårare. Här kommer lite svåra grejer i plural. De andra är inte så svåra. Men plural ändras mycket. Har förbjudit. En förbjuden film. Filmen är förbjuden. Och titta, där stod har förbjudit i T. Men här blir E T. E T. Så det, där är det lite skillnad från har förbjudit supinum och till ett ordet, ett förbjudet parti. Partiet är förbjudet. Många förbjudna böcker, böckerna är förbjudna. Na. Men i den bestämda formen för både den och det och dem, både en ord, ett ord och plural, så är det samma som i plural. Så då blir det na. Den förbjudna filmen. Det förbjudna partiet. Väldigt sådär. De förbjudna böckerna. Har skrivit. Och sen ändras det till et det här istället. Men en nyskriven bok. Boken är nyskriven. Ett nyskrivet brev. Brevet är nyskrivet. Många nyskrivna böcker. Böckerna är nyskrivna. Och plural, bestämd form. Den nyskrivna filmen. Det nyskrivna brevet. De nyskrivna böckerna. Så här är det flera som är samma med na, na, na. En till likadan. Har druckit upp. Det är ett partikelverb. Så nu tar vi den lilla partikeln och sätter före istället. En uppdrucken läsk. Läsken är uppdrucken. Ett uppdrucket glas. Glaset är uppdrucket.
Uppdruckna läskflaskor. Flaskorna är uppdruckna. Och så har vi de bestämda, det bestämda formen när du säger den och det och dem. Då är det alltså samma som plural. Den uppdruckna läsken. Det uppdruckna glaset. De uppdruckna flaskorna. Och sen har vi en annan från grupp 4. Grupp 4 är ju de som ändrar vokal hela tiden. Så dricka till exempel. Igår drack. Jag har druckit. Skriva. Igår skrev. Jag har skrivit. Förbjuda. Jag förbjöd. Jag har förbjudit. Så de byter vokal. Och så har vi den. Gjort. Göra. Igår gjorde. Jag har gjort. Så göra och har gjort. Supinum är gjort. Nu tar vi gjort för hand. Jag har gjort för hand. Alltså jag har gjort något med mina händer. Tar man lilla hand och sätter före istället. Så blir det på en orden. En handgjord stol. Stolen är handgjord. Och vi måste stava med GJ. Göra stavar vi bara med G. Därför att öet är en mjuk vokal. Och då behöver vi bara stava med G. Men O är en hård vokal. Då måste vi stava med GJ. Annars måste vi säga god. Så jag vet inte om ni har tränat det så mycket. Men vi måste stava med GJ när det kommer ett O. Om vi ska uttala det som gjort. En handgjord stol. Sen har vi ett ordet. Och då är det ju samma. Då är det ju samma gjort. Så ett handgjort bord. Bordet är handgjort. Många handgjorda saker. Sakerna är handgjorda. D-A. Och sen i de bestämda formerna. De tar vi samma som plural. Den handgjorda stolen. Det handgjorda bordet. De handgjorda sakerna. Så en liten sammanfattning, det är alltså när det är en ord så är det ofta D eller EN. Och när det var det vanliga adjektivet så är det liksom inget. Inget. Sen har vi ett orden. Då är det alltid T eller ET. Så de är ju ändå lite lättare. Och där var ju T på det vanliga adjektivet. Ett stort hus. Sen kommer plural. Och då kan det vara många olika plural. På det vanliga adjektivet då har vi ju bara ett A. Och här kan det alltså vara DE. Det kan vara DA. Det kan vara TA eller det kan vara NA. Så där finns många olika att välja mellan. Men så därför måste du, detta kan du alltid, du kan leta i, ibland står det i lexin. Ibland står det i lexin. Men ofta så står det inte där och då får du titta i den som heter Saul. S-A-O-L, den appen Saul. Där står många sådana här grammatiksaker. I lexin så står den här participen. Den står tillsammans med verben. Så då står det är före. Så är uppdrucket. Till exempel är handgjort. Så om det står i lexin så står det tillsammans med verbet och så står det att är framför. Därför att det visar det att det fungerar som ett adjektiv. Jag är
Ett förbjudet parti. Är förbjudet. Är utspilt. Är tvättat. Så det kan ni kolla. Nu tar vi det sista här. Och det är alltså de bestämda formerna är alltid samma som plural. Så därför är det viktigt att veta. Så skriver jag lite grann här då om många partikelverb kan ändras till particip så här. Sätt partikeln längst fram. Exempel. Jag har skrivit ut. Alltså jag har skrivit ut ett papper från datorn. Har skrivit ut. Pappret är utskrivet. Utskrivet. Och då var det ett sånt där som det ändrade från IT till ET istället. Utskrivet. Har talat in. SMS:et är intalat. Har kommit hem. Barnen är hemkomna. Jag har sagt upp kontraktet. Kontraktet är uppsagt. Uppsagt. För kontraktet, ni ser här, ET, det visar att det är ett ord. Det är därför det blir T där. Men, så står här, du. Alla människor räknas som en ord. Alla olika sådana pronomen, så du och jag och hon och han och dem. Så räknas som en ord. Så du är, och då blir det ett D, inte ett T. Du är uppsagd från jobbet. Du får inte vara kvar på jobbet. Okej, och sen hade vi de här andra tre som du kan titta på.